Dag 97. Ur hans inre ska flyta strömmar av levande vatten. Johannes evangeliet kapitel 7 och vers 38. Det finns en naturlig koppling mellan vårt inre och den helige Ande. Om jag ska beskriva min egen upplevelse av Anden så skulle jag säga att det känns som en pusselbit som fallit på plats i mitt inre pussel. Egentligen är det inte så konstigt. Vi är skapade till Guds avbild för att leva i gemenskap med Gud. Hela vårt inre är format för att vara en plats för Guds närvaro. Det är det mest naturliga i världen att vara fylld med den heliga Ande. Däremot är det onaturligt att inte vara det. Då fattas en viktig beståndsdel i vårt liv, något vi är skapade för att ha och som har med vår identitet att göra. Jag tror att många människor kan berätta om den helige anden genom att beskriva sin egen längtan. Det är som om vi bär en saknad eller en diffus längtan efter något som vi inte riktigt kan klä i ord. Det är berättelsen om Andens frånvaro. Hur gör man då för att ta emot den helige Ande och hur märker man att man har gjort det? Jesus ger en enkel instruktion. Först säger han ”Kom till mig”. Det betyder att du ska be till Jesus om din längtan. Säg som det är och be att han fyller ditt hjärta med sin Ande. Det andra han säger är att du kommer att märka det i ditt inre. Det är inget som ramlar över dig utifrån. Det är något som bryter fram ur ditt allra innersta. När Jesus talar om den heliga Andes verk i en människa så pekar han på vårt innersta. Anden flyter fram ur vårt innersta. Även om vi talar om att den heliga Ande kommer över oss eller blir utgjuten bland oss så är det vårt inre som Anden först börjar tala. Det är ditt eget hjärtas innersta rum som du först kan ana den helige andens närvaro. För en del kommer insikten om Andens närvaro långsamt och försiktigt. För andra bryter den fram som en vårflod, omtumlande och kraftfullt. Vare sig du upplever det som ett stilla källflöde eller som en stormande vårflod så är det viktigt att du får uppleva Anden i ditt liv. Lyssna till ditt eget inre. Kan du höra den helige Andes närvaro i ditt hjärta? Andlig övning. Ta fem minuter och lyssna efter den heliga Andes röst i ditt inre. Vad påminner dig Anden om just nu? Är det någonting du ska göra eller någon du ska ringa? Planera sedan in att göra det du hör i ditt inre under dagen idag. Gud välsigne dig idag!